Hej alla! Idag så ska jag spela in en ny video. Och dagens video är en The Power of Makeup. Så ni kommer få se när jag sminkar min vänstra halva och lämnar min högra halva osminkad. Jag kommer inte prata något under den här videon. Och så vill jag bara säga att nästa vecka så kommer ingen video. På grund av då är det påsklov. Och då brukar jag ta som semester ifrån att göra videosar. Så vi syns om typ om 2 veckor. Så nu kör vi en The Power of Makeup. Will I cry? Will I leave behind broken and crumbled signs hiding all my roads to
through vibrations of me. Wouldn't let you go if you left me. Wouldn't let you go if we're standing miles apart. I'd be a domino, you would feel my flow on the ground beneath you. Thank you.